tre, fyra, jag vrider kroppen. Se här, jag vrider den. Vrid. Okej. Okay. Hit, vänster, till höger. Man vrider. Mycket genom popping. Också det. Man går upp, ner, vrid. Upp, ner, vrid. Jag vrider hela kroppen. Upp, ner, fram. Vänd. Upp, ner, vänd. Upp, ner, vänd. Så ni ska kunna bara tänka på det automatiskt. Sen kommer alla de här tekniska aspekterna. Man vrider och så. Men vi bryter ner det. Så tillbaka till det vi gjorde. Det kallas för hype. Så får jag ta upp flåset. MC Hammer, Vanilla Ice, hype. 1, 2, 3, 4. Okej, okay, basta.